Kan jag skriva om det här uttrycket som något av de här uttrycken? Ja, vi får väl se. 4, det kan jag skriva som 2 gånger 2. Och sen sin 4x gånger cos 4x. Det här då, det är detsamma som sinus för dubbla vinkeln. Så det här är detsamma som sinus för dubbla den. 2 gånger 4x. Sådär. Så det vi får här, det är en 2, den där 2:an. Och sen får jag då sinus 2 gånger 4, det är 8. Så det blev 2 sinus 8x. Och 2 sinus 8x, det är den där. Så svar. Uttrycket går att skriva som 2 sin 8x.